Välkomna till Geovloggen. Idag ska vi ta närmare titt på ödehuset här bakom mig. Jag har åkt på motorvägen här borta och tittat bort i skogen och bara, där är ett ödehus jag vill ta en närmare titt på. Och nu är dagen kommen. Vi ska ta oss in i den här lilla vackra stugan som heter Grönhult. Välkomna! Saker här och sönderslaget. Här ligger en gammal kattleksak. Soffan står kvar. Och där under allt bråte ligger en säng. Ett nytt bomullsörngott. 55 x 60 cm, 100% bomull. Jag är inte i behov av något orange örngott. Ligger en gammal tidning där borta. Jag ska se om det står ett årtal på den. Torsdag 12 december 2019 står det på den här. Det var ett tag sedan. Här sviktar taket in. Undrar om det kan rosa in där som helst. Det här har nog varit en gammal toalett eller badrum. Sönderslagna fönster. Köket är helt sönderslaget. Det finns inte mycket kvar här inte. Som är helt. Gamla stolar. Spisen, den ska inte vara så där. Eller en gammal kökssoffa. Har nu tagit mig ut och tänkte jag skulle ta mig runt på baksidan och se. Jag tror det fanns ett hus till. Där borta har vi något uthus. Där kollar vi in. Det var inte mycket att ha, massa bråte, massa gammalt skräp. Jag vet inte riktigt hur länge de här husen har stått öde. Men med tanke på att den här tidningen var från 2019 så måste jag ha stått öde i säkert 6 år. Här har vi baksidan. Vattenslangen hänger redo här för att vattna den vackra trädgården. Den har säkert varit väldigt fin. Utemöbeln är framtagen. Bara ta fram grillen och grilla lite. Nu har vi gått varvet runt och vi stänger igen huset för den här gången. Frågan är ju hur länge det kommer få stå här innan någon bränner ner det eller någon river det. Otroligt mycket skit här alltså. Shit alltså, det är verkligen en dumpningsplats.
Väldigt synd att se, väldigt tråkigt att se liksom hur vi skräpar ner i vår vackra natur. Allt från dunkar till slangar till pallar, tegelstenar. Usch och fy. Jag tackar så mycket för att ni har tittat på det här äventyret och hoppas ni gillar det här lilla ödehuset. Ge en tumme upp, skriv en kommentar. Dela gärna inlägget till fler som gillar övergivna platser. Och glöm heller inte att prenumerera på min kanal så blir jag superglad. Tack så mycket och ha det gott, så hörs vi snart igen. Hej då!